Bygg ett bra musikinstrument. Sätt det i händerna på en duktig musiker och någonting händer. Sverige exporterar varje år för 4,5 miljarder kronor. Nej, inte skog utan musik. Spotniks, ABBA, Cardigans, Sahara Hot Nights, Roxette, Max Martin och många fler har sett till att Sverige idag är ett musikland som möts med respekt i resten av världen. Hur har detta blivit möjligt? En av förklaringarna finns här i Älvdalen i norra Dalarna. På ytan är ett litet oansenligt samhälle, men skenet bedrar. Älvdalen var i mer än 50 år musikbyggarnas mecka och en viktig förutsättning för utvecklingen av populärmusiken i Sverige. På 20-talet startades i Älvdalen ett företag som kom att både importera, tillverka och sälja musikinstrument i stor skala. Ett företag som blev en födkrok för bygden under ett halvt sekel och som fick leverera instrument till världsartister som Elvis och Frank Zappa. Rester från det som en gång var Sveriges största musikinstrumentfabrik finns idag i några lador runt om i samhället. Och har man tur kan man fortfarande få tag i reservdelar. Nyckeln till ladorna finns hos Carl-Erik Hagström, son till företagets grundare. Trots en lång internationell karriär bor han kvar i Älvdalen och hjälper gärna dagens musiker med reservdelar. Så det är inte så farligt sliten i äkten heller. 69. Ja. En Jimmy D'Aquisto med två pickup. F-hål och två pickup kallar vi den. Men det är ingen signatur. Det är väl en av de första som gjordes då. Antar jag. Den är ju relativt bra skick. Volymkontrollsrattarna är borta. Tonkontrollsrattarna är borta. Det är vi skrothandlare. Det ser vi resten av gitarrtillverkningen. Det som har blivit över så att säga, det fattas kanske någon del till varje enhet. Den upphörde som bekant 1983. Vi fick en propå häromdagen från Amerika. De trodde att vi hade bara släckt lyset. Vi ville köpa både namn och fabrik. Nu finns det varken någon lys eller någon fabrik kvar. Men kvar på torget står en staty av företagets grundare, Albin Hagström. Och det är med honom den här musikresan börjar. Det var ju så att min far hade väl egentligen ingen utbildning. Och hade han haft det så betyder att det hade blivit någon dragspelsfabrik. Varför då? Det hade han väl suttit sig satt sig ner och räknat på oddsen och sagt att det var omöjligt. Och det har vi då drängstugan som kallas. Det var den där drängen bodde som hade en bekant som hade ett dragspel. Så det började. Albin Hagströms kärlek till dragspelet är omedelbar. Han lär sig spela och så börjar han gå runt på kalas och spela upp till dans mot betalning. På så sätt får han ihop sitt första kapital. Unikt med Hagström är först och främst Albin Hagström själva. Därför att det är ju en man som väldigt tidigt, som mycket ung, visar en fantastisk fallenhet för att göra affärer med vad som helst. Det finns ju alltså gamla annonser kvar där han annonserar om
kastruller, gamla cyklar, gamla, då var ju nya cyklar uppe den tiden, men innan de här dragspelen kommer igång så har han som knappt tonåring, men mycket i låga tonåren, alltså, så har han massor av affärer för sig. För en arbetare är ett dragspel ett kostsamt instrument. Men skogsarbetarna som får sin lön i en klumpsumma har råd att skaffa sig spel och sprider dragspelen i de skogrika landskapen i norra Sverige. Så efterfrågan på spel blir stor i Albins hembygd. Som 16-åring köper Albin 2 spel från Tyskland. Som 18-åring köper han 25 till och säljer dem med god förtjänst. Han har näsa för vad folk vill ha och vad som är nytt och vad som inte finns än, men vad folk är sugna på. Och just när de här större, lite mer avancerade dragspelen kommer, då är han med på noterna och ser till att få ut dem till folk. Han är före de flesta andra då. Ja, det var väl ingen som trodde på honom i början. De sa att han var tokig. Som kunde kasta bort, jag vet inte om det var 15 eller 25 kronor på en annons i tidningen Triumf. Han är så här väldigt affärssinnad, så han ger ut kataloger med instrument och märkespelare på märkespelare, sida upp och sida ner, va, med de här spelen som han då importerar. Albin säljer också resegrammofoner. Grammofonskivan har just fått sitt stora genomslag. Många dragspelskungar spelar in skivor och den populära dansmusiken sprids över landet i rask takt. Legenden Carl Jularbo får ett Hagströmspel som passar hans speciella spelstil. En vanlig dragspelare skulle väl förmodligen ha gjort någonting lite slätt. Så. Det skulle inte Carl Karlsson Jularbo ha gjort, utan där var det bara raka rör och mycket tryck i höger hand. Albin ser till att Jularbo och de andra dagspelskungarna använder Hagströms instrument och gör på så sätt firmamärket känt. 1925 inregistreras firman Aktiebolaget Albin Hagström. Albin är 20 år och ännu inte myndig. 5 år efter importen av de tyska spelen har företagets omsättning och antalet anställda ökat kraftigt. Trots lågkonjunktur och arbetslöshet i Sverige växer firman snabbare än de flesta andra företag vid de här tiden. Samtidigt växer folkparkerna fram över hela landet. Ofta börjar med en gräsplätt och en ensam dragspelare. Genom intäkterna från dansen kan sedan folkparkerna utvecklas och dragspelet blir det dominerande instrumentet i populärmusiken och allt fler vill köpa sig ett eget dragspel. Det blir takt, va? Det är dansmusikens instrument i första hand. Men du fick en sån takt och sen hördes det mycket bättre än andra instrument. Det blev fruktansvärt ljudstyrka. Va? Och när de allra ännu större kromatiska dragspelen kom så var det ju lyckan fullständigt, tror jag. 1932, då Albin är 27 år, bygger han i Älvdalen Sveriges första fabrik för industriell tillverkning av dragspel. Och det är ingen liten fabrik. Han har ju varit nere i Italien och knutit en del kontakter, och det är 2 italienare som kommer upp och lägger grunden för det här med dragspelstillverkningen. De har hantverkskunnandet, de kan lära ut det till svenskarna. Trots att sen så kommer det, kunnandet växer fram, ett kunnande, det växer fram en stab medarbetare där. Älvdalen är ju känt för att vara fullt av sådana här överhuvudtaget hantverkskunniga människor på alla områden. Va? Det går långt tillbaka där. Var du med din far ofta nere på fabriken? Ja. Han gick ju nästan dagligen runda inom fabriken. På
tag på ett spel och spela på det. Hade några kommentarer och pratade med gubbarna. Det var alltså ett stickprovskontroll? Ja. Det gick hylla för hylla och spela. Jag kommer inte ihåg tyvärr när melodierna spelade, men det var några sorgsamma melodier, kommer jag ihåg. Jag hade en enkel, ja, en liten släpvagn och en cykelsläpvagn och tvåhjulig cykel. Så där körde vi mycket paket och dragspel och kartong. Minns du hur många paket ni fick med på en gång? Ja, jag fick nog med mig 9-10 stycken kartonger. Jag la dem på höjden mycket. Var det självklart att du skulle börja arbeta på Hagström? Ja, det var det säkert, för att det fanns ju inga andra arbeten här. Hagström, han sög ju upp all arbetskraft så fort de blev i åldern som de kunde. Mm. Och sen de andra alternativen, det var väl jobba i skogen. Mm. Så det var ju fint att få komma in på en fabrik så där och jobba. Ja, han kom väl en dag och undrade om han skulle ha haft ett firmamärke, firmanamn riktigt, om man ville försöka få till ett namn. Det skulle vara Hagström då. Ja, han ville ju ha det så här. Det är inga punkter över O. Nej, det är Hagström. Ja, jag gjorde ett långt streck istället. Och då ville han ha ett sånt här internationellt namn. Han började ju på öppna filialer utlanden och Danmark och Norge och Finland och Amerika och England kom han till också. Albin har också hunnit gifta sig med Agnes och paret får i rask takt 4 barn. Albin är öppen för nyheter. Han köper en filmkamera och här är hans egen film. Albin är här på väg till New York för att inviga Hagströms första USA-filial i fashionabla Rockefeller Center på Manhattan. Där var det inte många svenska företag som hade kontor före andra världskriget. Utan att från början fått utbildning i ekonomi eller språk har Albin ändå byggt sig ett internationellt dragspelsimperium. Tack vare vilja, lust och nymodigheter som postorderförsäljning och köp på avbetalning. Han var ju borta jämt. Han höll på med... Var han inte utomlands så var han ute och reste i Sverige eller Norge och Danmark. Vad gjorde han på sina resor i Sverige då? Han besökte butiker och musikhandlare. Och sålde dragspel. Och så ringde de då. Telefonen ringde ju jämt på kvällarna. Så att de pratade telefon. Via radion sprids dragspelsmusiken, något som Albin snabbt använder i reklamen. Under krigsåren utvecklar Albin produktionen och när kriget tar slut är han redo att exportera svenska dragspel till Europa och USA. Han startar fabriker både i USA och England. Albin startar också en omfattande kursverksamhet. Alla hans affärer erbjuder dragspelskurser. Deltagarna kan hyra spel, köpa kurslitteratur och noter. Studieförbunden tar till en början avstånd från kurserna. Dragspel anses som ett dränginstrument och inte fint nog att lära ut. Det har betytt samma sak som vi ser till vad kommunala musikskolan idag betyder för våra ungdomar, våra band, va, som nu är exportvara. Va. Det var samma sak då, fast det är klart att det rörde sig om det inhemska musicerande på den tiden. Det gick ju inte på export, va, men för en musikalisk kreativitet
har det betytt någonting. För människors välbefinnande har det betytt någonting. Det vet man. Ja, jag tror att de har betytt jättemycket. Nu snackar man väldigt mycket om kommunala musikskolan. Men Hagström, Albin Hagströms musikskola, den fostrade säkert många, många, många musiker. Och plus att de där affärerna var ju tillhåll, va? Det var ju samlingspunkter. Det var ju som man pratar om gamla fiket, du vet, nostalgiskt. Men det var ju gamla Hagströmsaffären. Där gick man in och när man hade sparat ihop ett nytt plektrum eller något annat exklusivt, så gick man ju in där och så tillbringade man en eftermiddag med att välja plektrum där och myste. Så att det var ju samlingspunkterna där. Jo, Hagströms var föregångare också på ett annat sätt, och det var att man kunde köpa på avbetalning. För det var lite ovanligt då. Ja, det var ett sådant som jag hyrde här i den här firman 1946. Och sen så köpte jag då ett annat för att man fick hyran till godo. Mm-hmm. Om man kunde välja vilket spel man ville. Det kom, mm. Det är jag, det är där nämligen. Och det är andra som spelar på dem som du ser. Inte han, men att Ebbe Jula borde spela på de där modellerna. De är också bra. Dragspelet finns nu på snart sagt alla dansbanor runt om i Sverige. Dragspelskungar som Jularbo möter samma uppmärksamhet som dagens rockband. Jularbo spelar på sitt specialtillverkade Hagströmsspel, och hans fans har ofta gått till Hagströms musikskolor. Dragspelet står på sin absoluta höjdpunkt. För de som med avsky ser på populärmusikens snabba framfart blir dragspelet fienden nummer ett. De största kritikerna finns bland utövarna av klassisk musik. Kompositören och kulturpersonligheten Sten Broman uttalar sig ofta. Jag tycker den är så otroligt billig musik. Den står så lågt ur harmonisk och melodisk synpunkt att alla så här där brus överhuvudtaget, vad de sen än råkar heta, de är likadana. De har en av två, eller högst tre harmonier. Albin bryr sig inte om kritiken. Hans ambition är att förse vanligt folk med bra instrument till överkomliga priser. Han utökar tillverkningen med fler fabriker och startar fler musikaffärer. I USA möter Albin jazzen som blir allt mer populär. Många vita musiker tar till sig den nya musikstilen som snabbt sprids vidare till Europa och Sverige. Albin funderar hur han ska möta den nya utvecklingen inom musiken. På en av sina resor knyter Albin kontakt med den stora gitarrtillverkaren Gibson och får agenturen för Sverige. Och det kommer få stor betydelse för företaget och svensk musikliv längre fram. 1952 har fabriken i Älvdalen den största tillverkningen av dragspel någonsin. 15 000 spel görs det här året. I USA börjar vita allt mer lyssna på svart musik. Rocken gör att dragspelet tappar mark som dansmusikens främsta instrument. Hos artister som Little Richard finns definitivt ingen plats för dragspel. Yeah.
I den här brytningstiden drabbas Hagström av en stor oväntad tragedi. Han skulle åka till Amerika 1950 och då sa dåvarande läkaren här att han hade inget nytt vaccin hemma. Det måste göras vitkoppsvaccinerat för att komma in eller få visum. Så vi tar väl det här gamla, sa han. Då tog han det och fick han i Amerika när han bara fick en allmän påfrisning. Han kom hem och sen lyckades väl. Och penicillinet kom ju i den vevan så att hon lyckades häva själva förgiftningen. Men däremot lyckas man inte häva bakteriernas angrepp på hjärtklaffarna så att de blev otäta. Han dog av det. Albin blir bara 46 år gammal och hela bygden sörjer. Endast 20 år gammal börjar Karl-Erik Hagström sin lärotid i företaget för att längre fram kunna ta över ledningen av hela Hagström-koncernen. Det var ju meningen att studera vidare, men nu ville jag komma hem och börja. Ja, jag skulle väl komma in i själva gången i firman och förvaltningen och administrationen och så vidare. Jag handla om export sidan på en gång. Bara pang, boom in sådär? Ja. Hur kändes det att axla det ansvaret då? Jag hade ju kompetent personal så att det gick ju. Försäljningen av dragspel minskar drastiskt. Rock Around the Clock med Bill Haley blir en försäljningssuccé i USA och i Sverige. Karl-Erik skickas till USA för att undersöka vad som är på gång. Så jag fick väl en 10-12 dragspel med mig som jag skulle sälja under min vistelse där och finansiera uppehället. I Älvdalen föreslår konstruktören och uppfinnaren Holger Berglund, en viktig man i företagets historia, att man ska börja bygga elgitarrer. Det är ju nästa genidrag kan man säga för oss, så att de hängde på gitarren så snabbt. Vem kläckte idén då till den första elgitarren? Ja du. Om jag ska säga sanningen så kläcktes den nog på andra sidan Atlanten. Så att... Man gissar hos Gibson? Ja, visst. Så att det var väl mer eller mindre kopior. Men det är klart, man förbättrar ju en hel del. Vi hade ju till exempel den här skenan i halsen. Det togs det patent på. Också, så att det var vi nog ganska ensamma om att ha. Det gjorde halsen väldigt stabil. Egentligen den här Les Paul till exempel, det är ju en som har blankats i många former så att säga. Lika så gjorde vi. Står det någon datum på ritningen? Ja, det är 12.57. Var du med och rita alla gitarrer? Ja, det var det. Well, you wake up in the morning, hear the ding-dong ring, and you march down to breakfast, see the same darn thing. Men du som ritar, visste du någonting sådär om gitarrer? Var du tvungen att sätta och hårdplugga där? Och... Ja, det var väl det att man pratade med gitarrister.
vad de hade för krav ungefär. Jag hade lite, så att säga, musik i blodet. Så att man liksom, man tänkte musikaliskt, om man så säger. Produktionen pågår för fullt i Älvdalen. Samtidigt experimenterar man hela tiden för att utveckla nya produkter. Holger Berglund testar högtalare genom att ställa upp dem utanför fabriken och sen skicka någon till andra sidan älven för att kontrollera att det låter ordentligt. Ja, vi var mitt för fabriken. Vägen som går det på andra sidan. Ja, då skulle det höras riktigt bra. Mycket. Och det gjorde det. Vi hade ju ingen som helst erfarenhet av det elektroniska. Jag hade väl ingen större erfarenhet att lackera och spruta och polera och skrapa och gitarrer, utan det fick man ju lov att använda gammal beprövad rockbilsteknik. Kroppen kilovitklädd, svart eller rödflammig eller vad det är för någonting. Och så glitter siloid. Och sedan en pick-up chassis med fyra mikrofoner. Som skulle symbolisera då ett fyrkörigt dragspel. Ja. En tonstock för varje. Och det här är registerkombinationerna på ett dragspel. Ton och volym. Och balans mellan ton och volym där. En sån där konstruktion fanns inte på andra gitarrer. Nej, den var nog tämligen unik. Greppbreda plexiglas, det var inte heller. Nej, vi hade inget annat. Nöden är uppfinningarnas moder, säger man. I en gitarrbutik sen blev det fin musik i lilla lådan på magen. Lådan på magen. Det var ett väldigt stort uppseende i jorden, för den var ju, gjorde sig väldigt bra på scen. När rocken slår igenom händer något helt nytt. För första gången växer en ungdomskultur fram med sin egen musik. Han spände strängar på lådan och det härs och tvärs. Och sedan spelar han och sjöng en liten galen vers. Jag har en låda på magen. Där kan ni lägga bidragen. Det blev en fin affär, nu är han miljonär. På både ryggen och magen. Ryggen och magen. Parkour, boogie. Parkour, boogie. Parkour, boogie. Gjorde vi en bas i samma konstruktion då. Lite modernare kanske i design. Man ska kalla dagsfot som huvud. Samma koncept då. Fast en större swimmingpool som de kallar den för. Med två mikrofoner och fyra register. Och vi gjorde inte så många av dem. Jag kan väl föreställa mig att vi gjorde en 25-50 stycken. Ja, jag designade huvudet och uttaget här. Sen resten var ju, gav ju sig själv så att säga. Jag tyckte det var sen jag var i Amerika. Jag tyckte det såg lite för svenskt ut det där. Så jag skulle fräcka till den lite grann. Höfner i all ära, men de gjorde gubbgitarrer. Men Hagströms gjorde popgitarrer. Och från dag ett, vilket det är det märkligaste, va? Att de inte försökte göra något stiligt gubbfix först. Nej, satt igång med popgitarrer med en gång. Det måste också ha betytt väldigt mycket. Alltså. Pärlemoren som var på trummor och glitter som var på. Plus att pickupperna satt och såg ut som en jukebox. De var så balla så det var inte sant. Och så att den köpte jag då, bytte in min Framus och så fick jag en sån här vit pärlen. Och så småningom då, när jag hade sparat min veckopeng, jag jobbar extra i Torgersruds pappershandel, 25 öre i timmen, då fick jag så småningom ihop till de 111 kronor som tremolarmen Tremar kostade. Och då fick man ta med sig sin gitarr till Hagströms. Och så var det en
otäck farbror som borrar hål i gitarren så här. För det var en stor fjäder. Fender hade ju sex små. Men Hagström satsade på en stor istället. Och då var man tvungen att borra ett himla otäckt hål rakt ner i gitarren. Och så fästa tremoloarmen tremar i det där. Och så kan man döra sådär. Oj vad ball det var. Oj vad det var ball. Hagström sa fullt sjå att tillverka gitarrer. Arbetarna från dragspelstillverkningen flyttas över till gitarrproduktionen. Och när Beatles kommer blir det en sån gitarrboom att det inte finns någon möjlighet att möta efterfrågan. Vi hjälper oss i signaturen och The Beatles hjälper också med i drop-in-signaturen. Överallt i landet uppstår källarband som alla behöver elgitarrer. Samtidigt som gitarrmusiken växer sig stark blir dragspelet den äldre generationens instrument. Det fanns ju ingen möjlighet att manipulera eller påverka verkligheten. Det var ju som det var. Det var ju inte bara vi som drabbades utan alla dragspelstillverkade. Jag skulle säga att 80% av de dåvarande dragspelstillverkande är borta idag. Men det blev ju lager utav dragspel. Både nya och gamla. Det var ju dragspel fulla lador här. Vi hade ju ett stort lager av begagnade spel här. Vi visste inte vad vi skulle göra. Vi inte ville ha ut på marknaden, inte ville sälja det. Vi gjorde en stor grop och grävde ner det. Jag ligger vid Ica parkeringen där. Det skulle alltså vara lönande för att ta vissa arkeologiska studier. Om 100 år, ja. Karl-Erik gör som Albin och fortsätter att satsa järvt och internationellt. Han lyckas få den svenska agenturen för Fender, en av världens mest kända gitarrtillverkare. Det var ingen som hade hört talas om Fender just på slutet på 50-talet, så det var väl ingenting som var efterfrågat eller ingen som ville ha eller ingen som ville köpa in. Utan jag höll kontakten tills tillräckligt många utländska artister var det med Fender, så att då blev det plötsligt efterfrågan. Och då hade vi agenturen. Samtidigt marknadsför Karl-Erik Hagström de egna elgitarrerna och förstärkarna. Målet är att lyckas på USA-marknaden. Vi fick väl lov att anpassa den till den största marknaden, anpassa instrumenten till den största marknaden. Allt eftersom tiden gick så blir det mer och mer amerikanska önskningar som genomfördes. Satsningen ger resultat. 1966 vill många köpa Hagström-gitarrer i USA. Här ser vi legenden Cordelia Jackson som spelar på sin älskade Hagström Corvette. Jag började dyka upp Hagström-gitarrer överallt i varenda affär, så deras Fender-försäljarnas kunde börja på att tala om att hur bra Hagström-gitarrerna var, så började de väl på dra öronen åt sig. Efterfrågan blir enorm. Leveranstider på över ett år är inget undantag. Men trots detta är konkurrensen hård på den internationella gitarrmarknaden. Hagström satsar nu på att ta fram mer påkostade gitarrer med genomtänkt design. En samarbetspartner är den kände gitarrbyggaren och designern Jimmy D'Acquisto. Kan du hålla i det? Det är väl den finaste, anser jag, gitarr som vi har gjort och tillverkat. Mm. Varför anser du det? Det är ett gediget hantverk och sen är ju snygg och sedan är den ju mycket lättspelad och har ett distinkt ljud. Vi ville ha tag i en etablerad amerikansk gitarrdesigner som har med gott namn och rykte, så att det blev, fanns ju bara hantering på marknaden som jag ansåg. Så han var här 2 gånger. Jimmy D'Acquisto,
kommer jag ihåg. Det här måste ju formlimmas. Gjorde man det på, alltså på fabriken också, Hagström? Vi konstruerade en maskin som vi gjorde det i. Alltihop. Likaså sargen. Det blev ju... kallades för himlarspelet. Ja, det var så mycket grejer på den som rörde på sig och drog ihop sargen. Alla verktyg och maskiner görs på plats. Det är möjligt tack vare älvdalingarnas stora hantverksskicklighet. En skicklighet som värderas mycket högt på den internationella marknaden, framförallt i USA. En av dessa skickliga hantverkare är Nisse Larsson. Helt självlärd skapar han lacker av enastående kvalitet. Det är en otroligt fin yta. Ja, det är en polyesterlack som jag lackerar med. Och det är nästan som glas. De världsunika kunskaperna om moderna plaster och polyesterlacker som utvecklas på fabriken i Älvdalen väcker stort intresse. Den amerikanska gitarrtillverkaren Fender försöker få ta del av kunskapen, men metoden förblir hemlig och säljs aldrig vidare. Gjordes det till exempel någon special lackering för någon speciell artist eller något sånt där? Ja, jag har en bild som jag har inne. Som Zappa skulle jag ha. Frank Zappa. Det var en tysk konstnär som har gjort mönstret. De vi lyckades prata med var ju Larry Coryell exempelvis och Frank Zappa. De var ju trevliga människor. Kommer ihåg när Jimi Hendrix slog igenom? Ja. Vad tänkte du då? Vad synd på så fina gitarrer. Du tänkte inte tanken att det skulle vara intressant att försöka ge en Hagström? Nej, ja, jag tyckte att han skulle slå sönder dem bara. Jag tyckte att det var synd på gitarrerna. Jag tror att vi var med och satte upp ljudet åt Jimi Hendrix, som jag inte kommer ihåg alldeles fel, på Gröna Lund en gång i tiden. Det var många tillverkare då, på den tiden, just då, gitarrer. Japanerna låg väldigt mycket på. Redan då på 58 eller 60? Och, ja, 60. Visst. Men de hade ju inte alls den finishen till exempel på instrumenten. Och om man jämförde, det var en väldig skillnad. Samtidigt som Hagström drabbas av en svag hemmamarknad kommer japanerna starkt som tillverkare av musikinstrument. Och sen kom de då i början, slutet på 60-talet med enorma kvantiteter och låga priser och relativt bra kvalitet. Tog kål på många. Down Electro, de försvann först. Sen fick ju Fender och Gibson stryk också. Vi fick ju också stryk. Hagström började få sina problem och därför började de satsa på en ny line. Det gällde inte bara förstärka, men de började satsa på PA, sångaläggningar som det kallas, och satsa på stor satsning på dansband. Svår, 70-talet är dansbandens storhetstid. Och Hagström blir deras huvudleverantör av instrument och sånganläggningar. Band som Sven Ingvars, Striplers och Kurt Hagers är stora kunder. Rock and roll. Näst i raden av kunniga yrkesmän blir P.O. Olsson som utvecklar elektroniken i förstärkare och ekon. Och Hagström blir först med att använda transistorer i sina förstärkare och sånganläggningar. Man kan säga att vi var ju föregångar med dem där. Det fanns ju inte utomlands något jämförbart, alltså från utländsk konkurrens. På grund av naturligtvis då att musikerna utomlands inte hade alls samma krav som
som svenska dansbanden faktiskt. Det var så alltså? Ja, så definitivt. Bara den där lilla ljusblå damförstärkaren. För damer, det var en jättefin förstärkare och den var så vacker och den var gjuten i glas, fiberplast eller vad det var. Och så var guldgaller fram och den hade också tremolo. Och så såg den ut som en beautybox eller någonting sådant. Så den skulle man ha i hemmet, övningsförstärkare. Portföljförstärkare. Man vill ha specialskräddarsy grejerna lite grann. Att, kan du göra så en liten knapp som man gör så, så kan du lägga ut trummaskinen ute och... Så vill jag ha medhörningar på det sättet och så vill jag ha klicket då i det örat med en knapp och grej. Och då åkte man alltid, det var ju, då skrev man upp eller pratade med PO först och vad man ville ha. Och sen när man var uppe, vi åkte ju upp till Älvdalen och alltid våra turnéer och så la en dag extra när jag fixade grejer. Och då fixade han det så det var aldrig några problem. Vi fick demonstrera de här sakerna då för det var väl Björn och Benny som var nere i Lund. Och då ställer vi upp grejen och så spelar vi för dem. Karl-Erik erbjuder ABBA möjlighet att låna sånganläggning och högtalare till sin första världsturné. På så sätt bidrar Hagströms kunnande och musikteknik till att genomföra en av de största kommersiella succéerna för svensk musikliv. Då var ju Hagströms med och sponsrade anläggningen då, sånganläggningen, som var otroligt avancerad för den tiden. Den var så avancerad så att en tysk pappa kom fram rusande och sa louder, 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 sa han på engelska. Och så pekade han neråt, louder, louder. Så att det var starkt också. På den tiden, och jag vet inte hur starka de där förstärkarna var, de var snygga var de och otroligt listigt gjorda, för det var stereo, vet du. Och stereo på scen, det var ju, det tog ytterligare 10 år innan det kom fram. Jag skulle nog påstå att det där var det första professionella PA-bord som gjordes. Praktiskt taget överhuvudtaget alltså. Jag tror knappt det fanns engelska grejer som var så avancerade ens på den tiden. Och så lät det utmärkt. Det lät väldigt rent. Va? Det var, ja, rent och starkt lät det. Och transistoriserat var det också. Vilket var rätt nytt också då, att man gjorde sådana grejer. Kan man säga att det var dåtida spetsteknik på? Ja, jo, ja, det var det absolut. Överhuvudtaget så tror jag nog att Hagström stod för spets. Men trots framgångarna med ABBA-turnén och nya sensationella produkter går försäljningen trögt. Den internationella marknaden är inte redo för innovativa nyheter som avancerade PA-system och något så unikt som en syntgitarr som det spelas på här. John Travolta slår igenom med filmen Saturday Night Fever. Ungdomarna lämnar dansbanorna med sina traditionella dansband och träffas istället på diskoteken. Orkestern fick mindre arbete alltså. Mindre betalt och hade mindre pengar att köpa grejer för. Och vi som då var helt inriktade på dansbandsbranschen fick ju motsvarande påkänning utav det ju. Hula band, hula band! Välkomna! Mikael Wiehe blir ganska ensam om att spela på en Hagström-gitarr i den nya progressiva musikrörelsen. Hagström förknippas med dragspel av den äldre generationen. Det var faktiskt på sätt och vis Hagströms misstag att de inte lyssnade på nya trender. Och de körde sin
typ av musikaffär som var föråldrat på den tiden. De hade lite av varje, de hade lite blås, lite trummor, lite gitarr, lite förstärkare. Och framförallt, man fick inte röra grejerna. Som vi hade kvar var ju uppskolan i dragspelstiden. De hade väl dragspel och kunde det bra på, men de var kanske inte så bra på det övriga. Man kunde inte gärna säga upp när man varit 30-40 år i företaget heller. Trots att Hagström hade alla agenturer i stort sett, de ägde agenturen Gibson, Fender och även andra stora agenturer. De hängde inte riktigt med i utvecklingen och... Nej, det var situationen blev ohållbar. Så vi beslöt att sälja butikerna till de som var föreståndare. Men man trodde att vi var så pass etablerade så att vi skulle kunna ha vad man kallar för staying power. Och ju mer instrument vi får ut på marknaden, ju starkare måste vi bli. Men... Problemen tar inte slut. Unga svenska musiker väljer kända amerikanska märkesgitarrer. Och utan en stark hemmamarknad som bas blir Hagström försvagat. Och slaget om den internationella marknaden är förlorat. Vi försökte med Kanada, som är i Europa, och vi exporterade gitarrer till 30-40-tal länder. Inga större kvantiteter, men ändå. Vi såg ju på strömmen av exportorder, minskade ju den till slut. Efter att ha tillverkat närmare 1 miljon instrument och förstärkare stängs fabriken i Älvdalen 1983. Den sista modellen som tillverkas heter Super Swede och en gitarr och en bas av mycket hög kvalitet. De som överlevde var ju Fender och Gibson och japanerna. Ja, gjorde vi något fel så höll vi på för länge. Det var ju... Försökte med allt möjligt. Aktiebolaget Albin Hagström finns kvar, men ägnar sig nu åt att förvalta fastigheter och aktier. Kommunen har rest en staty av Albin Hagström, mannen som gjorde Älvdalen världsberömt. Men utöver statyn finns fortfarande spår kvar efter företaget i lilla samhället. Gösta Persson, som arbetat länge åt Hagström, har nu ett eget företag som reparerar och stämmer dragspel. Ett snart utdött hantverk. Men än har han kunder kvar från hela landet. I byggnaden som en gång i tiden var Hagströms kontor finns idag Arbetsförmedlingen. I fabriksbyggnaden finns ett litet museum som visar Hagströms instrumenttillverkning genom åren. Ett gäng tidigare anställda har bildat Bälgedraget, en förening som varje år anordnar Hagströmstämman och delar ut Albin-statietten till en framstående dragspelare. Albins båda döttrar, Kerstin och Anna-Lena, här med mamma Agnes i mitten, har donerat en mycket stor penningsumma till Musikaliska akademin i Stockholm. Albin Hagströms minnesfond belönar varje år rikligt en gitarrist och en framstående dragspelare, förstås. Det var väl lite knorr när vi hade testamenterat det här till akademin. Men vi gav oss inte. Vi tyckte att de behöver förnya sig lite grann. Men jag skojade och sa till presens att nu har det kommit in en katt bland hermenierna. Dragspelsmusiken har så äntligen intagit en självklar plats under kristallkronorna i den etablerade musiksalongen. Men det stora intresset för Hagström kommer idag från USA, dit företaget exporterade merparten av sina instrument. Efterfrågan på reservdelar och samlarobjekt är enorm just därifrån.
Men även i Sverige har Hagström blivit kult. Instrumenten drar samlare från hela landet och är big business på gitarrmässorna. De senaste åren har det liksom blivit en otrolig efterfrågan. Ett jätteintresse. Delar säljer vi mycket om vi tar med oss. Det är inte så ovanligt, eller så vanligt hela procent. Nej, det är syntgitarren. Den här Patch 2000 som gjorde kanske en av de absolut första syntgitarrerna. Och som har avancerad idé om elektroniken här. Säger de den här för? Den är jättevacker, jag har sett den förut. Den, ja. Den är faktiskt halvstånd, om man säger så. Ja, den är det. Vilken gitarr i Hagströmsordningen i din samling blir det då? Ja, jag tror att det blir nummer 71. Eller kanske 72, jag har inte räknat. Det är det, får du säga. Varenda instrument är numrerad. Instrumenten håller än idag och används av flera unga musiker. Kritikerrosade Sahara Hot Nights sångerska Maria Andersson är en av dem och spelar på en Hagström Suite. Du har den inte bara för i kult då? Nej, det måste ju låta bra också. Sahara Hot Nights med sina Hagström-gitarrer deltog i den svenska musiksatsningen i USA under våren 2002. Duktiga musiker och Hagströms instrument placerar fortfarande Älvdalen på världskartan.